Nu är vi framme i Västmanna. En liten fiskeby på västkusten. Vi ska göra en utflykt med en båt under ett par timmar. Kolla fågelliv. Det är halv ornitolog och hela gänget. Turistcentret, där ska vi sen också äta lunch. Fisksoppa och salladsbuffé tänkte vi efter våra kommande 2 timmar på havet. Så, en liten kryssning på några timmar. Ut och se på fågellivet. Väldigt frisk båt. The undermesh between these two islands is at 130 meters. Ingen el, inget vatten. Men folk bor där ute.
down only to mark them with a ring around one leg and let them fly out again. There is a rope lying up along the stack here beside us. The rope is lying all the way up to the top. Vi vänder båten om och vi ger oss tillbaka till Vestmanna. Troligen ett av de största ögonblicken i mitt reseliv.